alla dagar, tjoa med lyttan lej. För vattnet farfars far är min sanning för svärd eller skar. Men han är sjösjuk alla dagar, tjoa med lyttan lej. Ge mig ett A! Ge mig ett A! Ge! Ge! Ett H! Du droppsäckar! Vad fan är det? Jag menar inte just nu tror jag. Okej, svaren hörni, det är så här att det är kanske Daniel som är in flest rätter! Ja, du är bara på kolla med dem. De ser ut att hålla, de ser ut att arrangera sånt. Pröva med dem. Vi håller inte i det just nu.